På havet måste du kunna lita på din utrustning i alla väder och i alla lägen. Din utrustning får inte svika till sjöss. Därför testar vi på Alandia båtförsäkring regelbundet sådan utrustning som du räknar med ska fungera ombord. Nu har vi testat de sex vanligaste plottrarna i prisklassen 25 000 till 38 000 kronor. Alltså plottrar med en skärm på mellan 8 och 12 tum och som våra kunder använder i lite större båtar. Testerna utförde vi utanför Göteborg och Hangö i Finland. Vi har goda nyheter. Och vi har dåliga nyheter. Och vi har en riktigt dålig nyhet. Den goda nyheten är att GPS-tekniken idag ger dig en utmärkt noggrannhet, i bästa fall 5-6 meter. Har du också bra kartinformation vet du var du befinner dig. Den dåliga nyheten är att plottrarna har blivit så avancerade med massor av funktioner. Det gäller att lusläsa handboken och förstå finesserna, annars kan plotten vara en säkerhetsrisk till sjöss. Den riktigt dåliga nyheten är att din plotter kan ljuga fullständigt. Så här ligger det till. När du köper en plotter får du egentligen två olika produkter. Den ena produkten är hårdvaran, alltså skärmen med programvara, kablar med mera. Den andra produkten är kartdatan som du får på ett minneskort, alltså sjökortet som du ser på skärmen. Hårdvara och kartdata kommer oftast från olika leverantörer. I vårt test använde vi sjökort från leverantörerna CMAP, Sjöfartsverket, Transas, Envitcharge, Garmin Bluechart och Navionics. Vad gäller Navionics sjökort upptäckte vi att kobbar, djupområden och vissa djup inte visades i alla zoomlägen. Först när vi zoomade in rejält dök all information upp på skärmen, men då var vår inzoomning så pass djup att vi varken hade framförhållning eller trygg översikt. Därför är vår bedömning att Navionics tekniska lösning utgör en allvarlig säkerhetsrisk. Plottertestet gav oss fyra viktiga insikter. Med dem i bakhuvudet gör du säkert ett klokt val. Tänk noggrant igenom vilka funktioner du behöver i din plotter. Lär dig varje funktion så att du obehindrat kan använda plottern under alla förhållanden till sjöss. Både när du köper en plotter och när du använder den ska du vara kritisk. Det största misstaget du kan begå är att blindt lita på skärmen. Att allt ser ut att vara korrekt är inte detsamma som att allt verkligen är korrekt. Elektroniska sjökort ersätter inte ett rättat papperssjökort. En plotter är en komplettering. Riktigheten och kvaliteten i den digitala sjökortsinformationen varierar mycket beroende på när sjömätningen har gjorts. Många vet inte att stora sjöområden har sjömätts före 1940 med handlod. Elektroniska sjökort finns i två format. De är antingen vektoriserade eller rastrerade. Vektoriserade sjökort har mycket information och anpassningsmöjligheter. Men de kan innehålla fel och ha funktioner och effekter som förvirrar dig. Rastrerade sjökort är digitala kopior av papperssjökort. Funktionerna är färre men du ser alltid fullständig information på skärmen. Om du inte är en erfaren navigatör är vår rekommendation att du använder ett rastrerat sjökort i din plotter. Kort och gott, förbered dig, fråga flera, jämför och var kritisk. Alla sex plottrarna vi testade klarade sig bra, men vi ser ändå en tydlig vinnare. Garmins GPS Map 7012. Bristen är att du inte kan lägga in andra sjökort än Garmins egna Blue Chart. Å andra sidan har Garmin-teamet gjort ett fördömligt gott arbete med funktionaliteten, presentationen och läsbarheten. En plotter är inget du rusar in och köper en kvart innan du packar båten. Ge dig gott om tid och var kritisk. Överväg noga vilken kartdata du använder och jämför olika alternativ. Kom ihåg! Din Plotter är en duktig matros, men ingen kapten.